Hej och välkommen till Prevents webbinarie Olika språk på jobbet från barriär till brygga. Jag heter Erik Nordlund och är projektledare på Prevents utvecklingsavdelning. Och med mig som moderator idag har jag Gabriella Kaltenackar. Jag kommer tillbaka till dig om en liten stund. Prevent drivs av arbetsmarknadens parter, det vill säga Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Och Prevents uppdrag det är att ha arbetsmiljömaterial som underlättar för arbetsmiljöarbetet på arbetsplatserna. Och det gör vi på lite olika sätt, bland annat genom att vi har böcker och material om arbetsmiljö. Vi har verktyg och metoder som vi presenterar på vår webbplats, som till exempel enkäter och checklistor. Och så förmedlar vi kunskap genom seminarier och webbinarier, precis som idag. Men en av våra största verksamheter, det är våra utbildningar. Och de har vi på både svenska och engelska. Och de är både lärarledda och webbutbildningar. Men det är trots allt så att de flesta av utbildningarna är på svenska, även om vi har några som är på engelska. Och det här med olika språk på arbetsplatserna, det kan bli ett problem för arbetsmiljön. Men man kan också se till att brygga över för att få till goda arbetsförhållanden för alla. Och det ska vi få höra mer om idag. Så jag lämnar över till dig. Tack så mycket, Erik. Jag heter Gabriella Kaltenackar och kommer från Sveriges forskningsinstitut RISE. Och det är jag som ska leda det här webbinariet med er idag och tillsammans med våra fantastiska gäster. Och det är fantastiskt kul att det är så många som har anmält sig till det här webbinariet. För det är ju faktiskt så att ni som tittar spelar en otroligt viktig roll i att skapa säkrare och mer inkluderande arbetsplatser. Språk ligger ju mig otroligt varmt om hjärtat och det är ju inte så konstigt eftersom jag faktiskt inte har svenska som första språk. Min pappa kom hit på 70-talet och han berättade många historier för mig när jag växte upp om hur svårt det var att lära sig svenska. Han lärde sig nämligen svenska primärt på sin arbetsplats. Han jobbade inom bygg- och elbranschen. Och jag kommer ihåg hans historier om hur svårt det var att kommunicera, vilka roliga missförstånd som kunde uppträda när man inte riktigt förstod varandra. Men såklart så kunde det också ske att det blev farliga situationer på grund av missförstånd. Vi ska nämligen prata om hur flerspråkighet på arbetsplatser kan användas som en tillgång istället för ett problem. Och vi ska titta på lite olika metoder och titta på vad våra gäster har för erfarenheter med sig från sina respektive organisationer. Enligt Statistiska centralbyrån så hade vi 2023 över 20% utlandsfödda personer, invånare i Sverige. Och även om den siffran inte tar hänsyn till om det är utvandring eller vilken ålder man är i, om man är arbetsför eller inte, så är det ju väldigt tydligt att det är ett issue för många arbetsplatser man måste jobba med flerspråkighet på arbetsplatsen. Och hur gör man då för att bäst hantera flerspråkighet och säkerställa att man inte sätter sina medarbetare i riskfyllda situationer? Ja, teknologi och AI kommer ju att ha en naturlig roll i det här, och som vi också kommer höra från våra experter. Men finns det risker med teknologi? Ja, den är inte perfekt och använder man den på fel sätt eller inte riktigt har koll på språket så kan det faktiskt innebära ännu större risker än att inte använda verktygen alls. Sverige har ganska strikta arbetsmiljölagar och regler och de här kan ju såklart vara ganska svåra att förstå för någon som inte har svenska som modersmål. Och här är ju språket otroligt viktigt och spelar en avgörande roll. För det handlar om liv och det handlar om säkerhet. Jag tror inte det är många som har missat den senaste tidens medierapportering om arbetsplatsolyckor. Kan de här olyckorna ha någonting att göra med kommunikationsbrister? Här för att hjälpa oss svara på den frågan så har vi Marie Nelson med oss från Stockholms universitet. Välkommen Marie! Vill du kanske presentera dig själv och berätta lite grann om vart du kommer ifrån och vad du forskar på? Ja, men det kan jag göra. Jag heter alltså Marie Nelson. Jag är lärare och forskare vid institutionen för svenska och flerspråkighet vid Stockholms universitet. Och både min forskning och min undervisning är huvudsakligen inriktad på svenska som andraspråk och flerspråkighet i arbetslivet. Och då med huvudsakligt fokus på arbetslivsinriktad språkundervisning och kommunikation i arbetslivet. Och genom min egen forskning och genom de studenter jag träffar som läser kurser hos oss så får jag en inblick i hur det är att undervisa personer som alltså ska ut som flerspråkiga i det svenska arbetslivet. Och jag får också en bild av vilka kommunikativa möjligheter och utmaningar som man möter på en arbetsplats i Sverige idag. Och Marie,
Vi har ju träffats lite innan det här webbinariet och då pratade du bland annat om hur språket är nyckeln till arbetsmarknaden och även ett välfungerande samhällsliv. Ja. Kan inte du berätta lite mer om vad du menar med det? Jo, det handlar ju väldigt mycket om att man som nyanländ i ett land behöver förstå vad som händer runt omkring en. Och allra viktigast är ju kanske att förstå det som händer i samhället. Men det handlar ju också om att man faktiskt hittar en meningsfull sysselsättning. Vi vill ju alla känna att vi gör nytta, att vi kan förtjäna det vi behöver för att leva och så vidare. Så att det är väldigt viktigt att man hittar rätt på arbetsmarknaden och hittar ett jobb och en trygghet. Såklart. Och hur ser det ut med den sociala integrationen? Humor till exempel. Det pratade vi också om lite grann i förberedande samtal här inför dagen. Ja, men det har vi gjort. Om man tänker sig humor på arbetsplatsen och kanske även småprat överhuvudtaget eller berätta historier och anekdoter är naturligtvis en utmaning när man förväntas göra det på ett språk som man inte har talat så länge. Och humor är ju kanske, det är väl en extra utmaning för där finns det också en viss risk att skämtet inte går fram. Att det faller platt helt enkelt. Och en sån situation skulle kunna beskrivas som ansiktshotande, vilket vi ofta talar om i språkvetenskapliga sammanhang. Vad betyder ansiktshotande då? Ja, det handlar om, nu ska inte jag rabbla Goffman och en massa språkforskare här, men det handlar väldigt mycket om att vi när vi samtalar med varandra vill bevara vårt eget och den vi samtalar med ansikte. Vi vill inte att någon ska tappa ansiktet, varken vi själva eller den vi pratar med. Och om ett skämt inte når fram så finns det ju en viss risk för att den som har dragit skämtet riskerar att tappa ansiktet om det blir missförstånd eller det är ingen som skrattar eller så. Och det här är ju svårt. Och kanske kan man också, när vi ändå pratar om det här med att tappa ansiktet, koppla det till de situationer där man inte riktigt förstår, men ändå inte vågar fråga. Där handlar det också lite om att tappa ansiktet om man frågar upprepade gånger. Och hur många gånger kan man då fråga? Kanske ingen gång alls förrän det blir lite besvärligt. Och vi pratade också om det här med den svenska fikastunden. Och hur gärna vi som svenskar gärna byter till engelska om vi vittrar att det är ett annat ursprungsspråk som man har pratat. Spelar det in också i hur lätt det är eller svårt det är att lära sig svenska? Jo, men det gör, och det är nog inte enbart under fikaraster och fikapauser. Går man ut och handlar på stan så är det också lätt så att man vill använda den svenska man har lärt sig. Man försöker, man använder fraser och konstruktioner som man tänker att det här vill jag träna på. Men det hörs ju såklart att det inte är ett första språk. Och svaret man får kommer på engelska. Då är det ju inte så lätt att lära sig. Samtidigt om man är precis i början av sin språkutveckling så kan det behövas lite stöttning i form av kodväxling som vi brukar kalla det, när man växlar in ord från ett annat språk för att det ska bli flyt i samtalet och för att man ska nå samförstånd. Och kanske framförallt för att undvika riskfyllda situationer på arbetsplatsen. Ja, men verkligen. Där kan det ju vara helt på sin plats att man använder ett gemensamt språk. Ett hjälpspråk, lingua franca kallar vi det för, som fungerar för alla samtalsparter där man vet att man faktiskt är överens om vilka instruktioner som ska följas och så vidare. Jättekort bara tänkte jag återkoppla till det här med fikapauser. I min egen forskning där jag till exempel då har studerat ett svenskt storföretag och följt personer som arbetar där i deras kommunikativa vardag. En av deltagarna i den studien, han lyfte just fikapausen som något som är väldigt unikt i det svenska arbetslivet. Och han har jobbat i Singapore, han har jobbat i Indien, han har jobbat på lite olika håll i världen. Men där tog man kaffekoppen, fyllde den med kaffe och gick tillbaka och satte sig vid sin dator. Och han menar att han har lärt sig väldigt mycket under den här fikapausen. Han specificerar inte vad han har lärt sig. Men jag tänker att det nog kan vara såväl språkligt som rent professionellt. Att man faktiskt sitter på fikarasten och löser en hel del arbetsrelaterade problem. Oh ja. Men man får ju också använda språket i lite nya sammanhang när man småpratar med varandra. Och det är också viktigt att få med om man ska lära sig ordentligt. Och lära sig att fungera i samhället dessutom, som vi var inne på tidigare. Det kan jag tro. Och det tror jag vi båda två har upplevt också på våra respektive arbetsplatser. Visst är det så. Men här kommer en helt orelaterad fråga. Gillar du att plocka svamp? Det gör jag, absolut. Det är bra. För då ska vi nämligen ta oss ut i skogen och titta på hur skogsarbetare hanterar flerspråkighet på arbetsplatsen. Många av våra arbetare kommer från andra länder. De tycker lite annorlunda om säkerheten. Det finns andra säkerhetskultur. Så de har svårt att förstå svensk system. Så det är en stor del av våran jobb att i början lämna grundinformation till dem
hur det ska funka, varför är det så viktigt och hur ska man göra den på riktigt. För oss svenskar det kan bli automat hur vi ska hantera tillbudsrapporter och andra saker, men för utländska medarbetare det var inte så enkelt. Att kommunicera på medarbetarnas egna språk betyder mycket för ett bra och effektivt arbetsmiljöarbete. Nu i vår organisation vi har också översatt alla dokument till polska, rumänska och ukrainska. Så våra medarbetare fått alla dokument i sin moderspråk. Så vi är säkert att de förstår den på riktigt. Vad står där? Vi har olika rutiner i företag som var också översatt till alla språket. Avtal är både på svenska och på deras moderspråk. Och det har också förbättrat vår arbetsmiljö som tjänstemän. Att de pratar mycket mer med oss, att de själv kan hitta brister i vissa fall och anmäla den till oss. Så det uppskattas. Till exempel vi ger det en introutbildning till varje arbetare varje år. Så i början första dagen vi träffar i kontoret vart vi går igenom alla aspekter om jobbet men också runt omkring på grund av denna folk. De kommer här och de spenderar här 8 månader och det är deras miljö här i Sverige och det är helt nya miljö för dem. Så de måste lära sig allt från början och det är våran roll att de ska trivs bra här. Vi kanske inte fick se så mycket svamp, men desto mer om skogsarbetarnas miljö och arbetsmiljö. Vad tar du med dig från den här filmen? Jag tar ju med mig slutrepliken naturligtvis. Hur viktigt det är att man skapar trivsel på arbetsplatsen och att språkmöjligheter kan påverka möjligheten att faktiskt trivas. Trivs man på jobbet så gör man ju också ofta ett bra jobb. Men det är inte bara trivseln utan jag tycker också det är väldigt viktiga saker som Thomas, som han heter, nämner vad gäller både säkerhet och trygghet. Och säkerhet, han talar om incidentrapporter, hur viktigt det är att man faktiskt får använda språket, att man vågar skriva och att det är också viktigt för tjänstepersonerna att man kan få den information som kanske krävs för att hålla en hög säkerhet och att de anställda är bekväma med att leverera information. Och det kanske behöver levereras på ett annat språk än svenska, men det viktiga är väl att budskapet når fram. Mm. Och trygghet så nämnde jag också, och då tänker jag trygghet för den anställda. I filmen nämns avtal till exempel. Det är inte så lätt att förstå den svenska arbetsmarknaden, vilken typ av tjänst man faktiskt har, om det är timanställning eller fast anställning eller tillsvidareanställning och så vidare. Så att de här dokumenten verkligen når fram är naturligtvis oerhört viktigt. Men du, jag tänker på det här med att en del av deras arbetare kommer ju hit och jobbar kanske bara i 8 månader. Mm. Det känns ju inte riktigt som tillräckligt lång tid att lära sig språket på, speciellt inte när du pratar om avtal och regler. Nej, och ofta så är det ju det yrkesrelaterade språket som man lär sig först. Alltså man lär sig de termer man behöver kunna för att klara arbetsvardagen. Sen är det kanske inte avtal man jobbar med dagligdags och då är det naturligtvis en stor utmaning. Och 8 månader är inte särskilt lång tid. Man måste komma ihåg att lära sig ett språk är inget quick fix. Och jag brukar också dra parallellen att lära sig ett språk är inte som att lära sig cykla. Om du en gång har lärt dig att cykla så vaknar du inte en dag och inte längre kan. Nej. Men även om du tycker att du har lärt dig ett ord eller en fras eller en grammatisk konstruktion så kan du vakna nästa morgon och det fungerar ändå inte. Så att det är en utmaning som tar tid. Ja. Och språk är ju en färskvara också. Det moderniseras hela tiden. Så att jag till exempel som har tyska som första språk. Jag pratar ju lite som en gammal arkivfilm när jag försöker prata tyska numera. Eftersom jag inte har utvecklats med språket. Nej, men så är det ju. Och det måste ju användas. Jag har sagt det tidigare och jag säger det igen. Mm. Jättebra. Tack så hemskt mycket Marie för dina insikter. Vi kommer att prata lite mer med dig alldeles strax. Ja. Och först så ska vi då välkomna in i studion vår nästa gäst. Johan Grönvall från Keolis. Hjärtligt välkommen Johan. Tack. Och Johan, du kanske kan börja med att presentera dig själv. Jag heter alltså Johan Grönvall. Jag jobbar som depåchef på Keolis som är ett företag som bland annat kör bussar i Stockholms innerstad och på Lidingö.
Och jag har också en bakgrund inom HR och även själv som bussförare. Men i den här rollen har jag varit i 12 år ungefär. Vad spännande. Och vi har ju också pratat lite grann innan. Kan du beskriva några av de utmaningar som ni stöter på era arbetsplatser? Och sen ska vi gå in lite grann på vad ni faktiskt gör för att övervinna de här utmaningarna. Det är ju så här att våra bussförare måste kunna svenska språket och av flera olika skäl. Det starkaste skälet är ju naturligtvis säkerhet. Både säkerhet för dem själva men också säkerhet för resenärerna i bussen. Sen handlar det också om att resenärerna behöver ju ha service, de ställer frågor, vi måste kunna svara på dem naturligtvis. Så det är en utmaning idag när vi har rätt många bussförare som inte har svenska som första språk. Och där har vi ju en naturlig gallring eller vad säga, i själva rekryteringen, därför att vi ställer ju krav i rekryteringen på att du måste ha en lägsta nivå på svenska språket och då gör vi språktester. Och det måste ju vara hyfsat effektivt då, inbillar jag mig. Men kan du beskriva lite grann vad som har fungerat speciellt väl i det arbetet som ni har? Dels med gallring i rekryteringsprocessen, men ni arbetar ju också med mentorer och coachar. Ja. Vi har tagit fram en förarguide och i den här förarguiden så låter vi medarbetaren själv lära sig svenska i 3 olika steg, tre nivåer. Och innan vi började med det så vi såg att vi hade en utmaning i många nysvenskar, om vi kallar det så, som var språksvaga. Och då började vi samarbeta med ett företag som heter Rosetta Stone med en språkutbildning, en digital språkutbildning där man fick lägga egen tid på att lära sig bättre svenska. Men vi såg också då att vi behövde utveckla det ännu mer. Ja. Så att nu har vi ytterligare ett samarbete med ett företag som heter Lingio. Ja. Och där har vi då svenska som är mer inriktad på bussförarsvenska. Så yrkessvenska helt enkelt. Ja, yrkessvenska. Och den här levereras till de anställda i formatet av en app? I form av en app. Och här bygger det ju på egna studier naturligtvis, men vi har också då, som du nämnde, då coacher, alltså mentorer som hjälper till då med de tekniska utmaningarna som kan finnas och stöttar våra medarbetare. Men berätta lite mer om era mentorer och coacher. Hur blir man utvald som mentor? Det är ungefär som en vanlig rekrytering. Vi utbildar ju, när man blir anställd hos oss så har man ett busskort och sen så ska man ju lära sig linjer, man ska lära sig taxa, man ska lära sig lokala rutiner. Och då har vi egna bussförare som är instruktörer helt enkelt. Och sen så får man också hjälp när man har gått den här lokalutbildningen som vi kallar det för. Då får man också några handledardagar och då är det alltså kollegor som hjälper en på traven de första stapplande stegen som man har som bussförare i Stockholms innerstad. Ja, och det låter ju supertoppen. Och då har ju också den som är mentor en stor förståelse över vardagen som bussförare och kan stötta med kanske inte bara språket utan även råd och dåd. Ja, man har ju varit där själv, eller man är där själv för att man har ju i grunden en bussförartjänst. Men jag tänker tillbaka på er rekryteringsprocess. För det finns ju ett säkerhetsaspekt också att man ska kunna framföra fordonet. Och den utbildningen sker ju på svenska. Ja. Räcker inte det som minsta nivå då för att... Nej, det verkar som att det inte gör det. Och det kan man ju fundera på varför det har blivit på det sättet. Men bussförarutbildning, alltså D-kortet, det är ju den högsta behörigheten du kan ha på ditt körkort i Sverige. Och därför så sker den utbildningen helt på svenska. Så teoriprov och teoriundervisning, den är på svenska. Och ni har ju också anammat en social dimension på er arbetsplats. Kan du inte berätta lite grann om den? Ja, alltså det handlar ju mycket om, vi pratar om den sociala dimensionen som sagt, och fikat, det svenska fikat, är jätteviktigt. Och bussföraryrket, det är ett ensamjobb. Och när man har suttit i trafik och kört i 2 timmar, 15 minuter och så har man sin 12 minuters paus eller 13 minuters paus, då vill man gärna umgås med sina kollegor. Och då hamnar man per automatik egentligen vid... Man blir tvingad att använda det svenska språket med sina kollegor. För som du sa, vi är ju en mångkulturell arbetsplats.
där många etniciteter samsas och språk naturligtvis då. Mm. Och sen har vi det viktigaste, sporten. Fotboll exempelvis, det är ju någonting som både delar och förgrenar, eller vad heter det? Delar och förenar, så heter det. Precis. Idrott överhuvudtaget. Och vi har ett gym på jobbet där man samsas då när man har delade tjänster till exempel. Om man är och gymmar tillsammans. Eller spelar innebandy. Jag hade kanske deltagit mer på innebandyn personligen än på fotbollen. Okay. Men jag förstår poängen och det måste vara väldigt populärt. Det är väldigt populärt. Ja, vad kul. Ja, men tack snälla Johan. Jättebra och intressant. Nu ska vi röra oss lite från dina domäner med bussar ner i Stockholms tunnelbana. Vi ska nämligen besöka Roine och Jonny som arbetar på en tunnelbanebygge i centrala Stockholm. Jag heter Roine Svensson. Jag har jobbat nu i 3,5 månader på Ola som arbetsmiljökoordinator. Har jobbat de senaste 15 åren som gröngren skyddsombud, men har 40 år i byggbranschen i ryggen. Arbetsplatsen här vi befinner oss på just nu, det här är Gullmarsplan. Här håller vi på att för Region Stockholm bygga en ny tunnelbanestation. Bakom oss har vi ett hisschakt som är 80 meter djupet. Där ska vi montera ner lite hissar så att resenärerna kan åka hissar ner till tunnelbanan. 80 meter ner så håller vi på att bygga en ny tunnelbana som blir då den blåa linjen. John Rindebrant heter jag då, jobbar som regionalt skyddsombud och arbetsmiljöansvarig på Byggnads Stockholm Gotland. På min arbetsplats här på Gullmarsplan så har vi väldigt stor mångfald när det gäller språk. Inte bara ute på byggarbetsplatsen utan även på kontor bland ingenjörer, arbetsledare etc. Så att inne på kontoret pratas det språk från alla möjliga hörn av världen. Likadant ute på arbetsplatsen. Man ritar och berättar, man använder bilder. Vi har ju tekniska hjälpmedel och översättning. Vi har ju självklart foldrar som finns på andra språk. Men utmaningen idag är ju att det finns liksom inga utbildningar som är på andra språk än svenska. Och då blir det ju svårt att kanske organisera skyddsombud och utbilda i arbetsmiljö i de bitarna, eller i de företagen. Sker en incident hos oss så kan du rapportera det på vilket språk du vill så löser vi det. Så att allting går rätt tillväga. Men samtidigt kan ju tillkalla tolk. Vi har ju personal som kan olika språk. Vi har ju alltid tekniska hjälpmedel vi kan tillgå. Jag har bland annat Google Translate som jag ofta använder och jag vet att mina kollegor också använder det. Bra verktyg. Kanske inte fungerar perfekt men hjälper på god väg. Den gröna hjälmen som vi bär symboliserar ju att man jobbar inom arbetsmiljöområdet. Sen har man ju olika märken och det på, men det här vet ju de som jobbar på arbetsplatsen att det här kommer någon som vill dig väl gällande arbetsmiljö. Om vi får tid att fika så slår vi oss ner och då när vi pratar så då märker man ju av när de man sitter med. Pratar vi svenska, pratar alla svenska, då är problemet löst. Är det någon som inte pratar svenska, som pratar spanska eller något annat språk i världen, då får man ju övergå till språk som man löser det där. Jag känner att på företaget så har du stora möjligheter att lära dig svenska om du vill. Det tycker jag verkligen finns. Märker man att en person behöver extra tid för att prata svenska, då får den ta den tiden. Och där har vi en utmaning hur vi kan börja jobba med de här bitarna och även ställa krav på individerna att försöka också hjälpa till med det här att lära sig svenska och engelska framförallt också. Vi har ju många äldre som har även svårt att prata engelska. Vi från Byggnads är vi ute på arbetsplatserna när vi stöter på framförallt de här grupperna som vi ser att man tycker att man klarar sig med sitt språk. Så uppmuntrar vi dem att lära sig svenska just för att komma in i samhället på ett annat sätt. Och de också som lär sig språket eller svenska framförallt blir oftast uppgraderade i företaget som kanske arbetsledare eller en kontakt mellan huvudentreprenör och företaget för att mer som tolk men ändå att man förstår mer av vad det är för arbetsuppgifter och sånt som ska göras. Varje person som kommer hit får genomgå en lång introduktion där vi visar bilder,
språk, lite filmsnuttar där vi talar om vad som är riskerna just med den här arbetsplatsen som är specifik. Och då ser vi till att vi tar den på svenska, engelska och sen ser vi till att det finns en tolk på plats så att budskapet går ut till personalen. Man ska förvissa sig om att man har förstått vilka risker det är. Och många är ju det att man vågar kanske inte säga att man inte har förstått. Många kanske inte har förstått på grund av språksvårigheter och sådana saker, hur man nu har informerat. Så där ser vi ju en utmaning hur man förvissar sig. Men det gäller ju egentligen alla, även svensktalande, så ska man ju faktiskt förvissa sig om att har du förstått vilka risker och hur du ska arbeta med de riskerna. Även i mitt uppdrag efter en introduktion på arbetsplatsen så följer jag upp den på plats med personalen. Så att jag verkligen kollar så att de har förstått vad som sägs på introduktionen och att de följer de reglerna som finns på arbetsplatsen. Vi har inte några språkombud än, men det är en bra idé. Den tänker jag ta vidare. Välkommen tillbaka Marie. Du har också varit med och tittat lite grann på den här Gullmarsplans byggarbetsplatsen nu som vi har kikat på. Jag tänker ju direkt på det här med att våga fråga. Vad har ni mer för reflektioner från filmen? Från Roine och Jonny? När du sa Gullmarsplan så tänkte jag att jag skulle säga den här guldfilmen. För jag tycker att den är så fantastiskt fin. Av olika anledningar. Dels så känner jag så väl igen mig. Det jag ser i forskning och forskningsrapporter, det är precis det man tar upp här i verkligheten. Och det känns bra att man kan bygga bryggor även mellan forskning och verklighet helt enkelt. Och det är flera saker som jag så gärna vill lyfta. Till exempel det här som tas upp då. Jag dels vågar fråga, som ju är jätteviktigt och som vi var inne på tidigare idag under webbinariet. Men också det här med introduktion på arbetsplatsen. Det är ju jätteviktigt att man får vägledning när man kommer till en helt ny arbetsmarknad, kanske i ett helt nytt land. Och sen har ju alla arbetsplatser sina normer och det som sitter i väggarna. Och det oskrivna finns ju inte skrivet någonstans. Och det är det man behöver hjälp med. Och de lyfter också något som jag tycker är viktigt att påminna om. Att ge tanken tid helt enkelt. Både att kunna formulera tanken och att också ta till sig det någon annan säger. Man behöver extra tid när man använder ett andra språk helt enkelt. Och ytterligare en sak som de tar upp som jag vill betona, det handlar om möjligheten att faktiskt avancera inom företaget. Om man inte lär sig svenska, kanske måste man också lära sig engelska som de lyfter, så kommer man troligtvis inte längre än där man är. Och vill man vidare så behöver man mer språk helt enkelt. Ja, jag håller helt med. Och visst är det. Jag tänker på, vi har som ett motto eller som ett värdeord hos oss säkerheten främst. Och det speglar ju det här jättemycket och det är superviktigt att som jag sa tidigare också, att förarna alltid kan känna att det är säkerheten som är viktigast. Och där är språket och kommunikationen i det är ju en nyckel skulle jag säga. Jag vill också hålla med om det här som du sa om det här att avancera i företaget. För så ser det ju ut som oss. Inte minst jag själv är ju en bild av det. Att jag själv började som bussförare och jag har rollen som depåchef idag. Och jag har ju många medarbetare som kommer från andra länder som har gjort samma resa som jag har gjort. Och det tycker jag är fantastiskt. Ja. Och jag tittade på bilden med hisschaktet 80 meter ner. Det känns ju som en uppenbar risk att komma överens om vad man får och inte får göra i närheten av en 80 meters djupgrop. Men jag tänker på det här med utbildning då, introduktionsutbildning när den sker bara på svenska. Där har vi kommit fram till att det är en uppenbar risk då för hälsorisk, fysisk skada och kanske ännu värre än så. Men hur tänker ni runt att använda flerspråkighet som ett sätt att säkerställa att alla har förstått? Vi har ju den här förarguiden som jag sa och där kan man då översätta. Det finns en översättningsfunktion i den som våra medarbetare kan använda då. Och förarguiden den är ju till för att man ska förstå jobbet, allt ifrån kommunikation med resenärerna till vilka säkerhetsrisker det finns och vilka skyldigheter du har och rättigheter naturligtvis också. Så ja. Och där kanske det inte är nödvändigt att ha svenska undervisningen just när man ska introducera ett farligt arbetsmoment. Utan där är det mer viktigt att man förstår vad som är gräns höger, gräns vänster.
Och också som tas upp i filmen som är viktigt att komma ihåg att skyltar och symboler av olika slag kan vara en vägledning när man inte delar språk. I det här fallet har de olika färger på hjälmarna till exempel. Det fanns också olika symboler på hjälmarna och även vid det här hisschaktet tänker jag mig att det sitter varningsskyltar av olika slag. Sen ska man ju vara medveten om att varningsskyltar och färgsymboler inte alltid ser likadana ut i alla kulturer och länder, men att man för det mesta förstår det som är överkryssat eller så. Så det kan ju också vara en hjälp i arbetsvardagen för att trygga och säkerställa arbetsplatsen helt enkelt. Toppen! Och våran tid tillsammans börjar tyvärr lida mot sitt slut. Men jag tänker att vi ändå ska lämna våra underbara tittare med våra bästa tips. Vill du börja, Marie? Ja, det vill jag så gärna. Och det finns många tips som jag skulle vilja skicka med. Men jag kanske ska försöka att banta ner det till några stycken i alla fall. Först och främst, som vi har varit inne på flera gånger, man måste använda ett språk i olika situationer, i olika sammanhang för att kunna lära sig det. Och där är kollegor och chefer, medarbetare av alla dess slag otroligt viktiga. Men man behöver lite stöd när man är ny i ett språk. Man behöver stöttning. Och här finns det ju möjligheter idag som man ofta talar om i form av språkstödjare, språkcoacher och så vidare. Och det tror jag är en väldigt bra väg att gå. Att man har en person på arbetsplatsen som man kan vända sig till med sina frågor utan att känna sig påflugen eller att man tar av någon annans tid eller så. Så språkstödjare gör jag mycket reklam för. Och också möjligheten, både formellt och informellt. Formellt med hjälp av läromedel kanske till och med. Eller en kurs som erbjuds. Eller en lärare som kommer till arbetsplatsen eller så. Där man får möjlighet att vidareutveckla sitt språk. Och informellt lärande är ju det lärande som sker på plats i samhället, på arbetsplatsen och så vidare. Och också som sista tips att man faktiskt pratar. Att man pratar om prat, att man pratar om språk och kommunikation på arbetsplatsen. Kanske till och med att chefen under medarbetarsamtalet pratar om språkutveckling och hur kommunikationen fungerar. Om det är något som är svårt man skulle behöva jobba med eller hjälpas åt med eller så. Det vill jag gärna skicka med till våra tittare. Våga fråga, våga prata. Ja. Johan, vad säger du? Ja, jag skulle vilja poängtera, eller det jag vill trycka på, det är ju just samtalet, det här. Den sociala dimensionen, att man fikar tillsammans, att jag som svensk faktiskt bryter in och går och sätter mig vid ett bord med några kollegor som kanske inte har svenska som modersmål. Jätteviktigt. Det är också jätteviktigt att vi uppmuntrar de som inte har svenska som modersmål att söka utveckling i jobbet. Alltså en karriärutveckling helt enkelt. Och där har ju vi stora möjligheter hos oss då, en ganska stor arbetsgivare. Och sist men inte minst, idrott. Att man är med, man spelar fotboll, man idrottar, man går på gymmet tillsammans när man har möjlighet att göra det. Det är superviktigt skulle jag säga. Och lite humor på det. Humor på det, absolut. Absolut. Vi kanske har en framtida match mellan Keolis och tunnelbanegänget. Det är inte helt orimligt. En fotbollsturnering. Ja, absolut. Ja. Gärna det. Mitt bästa tips är nog att våga fråga, våga prata och framförallt våga dela med sig av sig själv och berätta kanske någonting som är lite lustigt, lite roligt, lite humoristiskt. För det tror jag att man kommer ihåg bättre av. Tack för att ni har varit med här idag, Marie och Johan. Supertack. Tack själv. Ja. Och med det här så tänkte vi lämna tillbaka till Erik. Språk är ju uppenbarligen något som engagerar och som vi alla har en relation till. Och som jag sa tidigare så har ju Prevent material på svenska, men fler och fler av våra material och utbildningar blir även på engelska. Bland annat har vi vår populära BAM-utbildning på engelska med tillhörande böcker och material. Också många av våra webbutbildningar finns översatta till engelska. Och filmklippet från Skogsarbetarna som vi såg tidigare i webbinariet kommer från en webbutbildning som heter Säkert skogsarbete. Och förutom på svenska och engelska så finns den filmen också översatt till rumänska och polska. Prevent har också tagit fram ett gäng bilderböcker som rör ett gäng olika branscher från måleri, slakteri och hotellstäd och de gröna näringarna som skogsbruket. Som är helt utan text och som på bildmaner visar hur man får en säker arbetsmiljö.
Under året så har vi på Prevent också ett projekt att översätta alla våra checklistor. Så de kommer under 2025 att finnas på engelska. Material från idag med tips och länkar kommer du kunna få tillgängligt om du följer QR-koden som kommer upp i slutet av webbinariet. Men det var allt för idag. Tack till er som har tittat där hemma och till alla som har deltagit i dagens webbinarie.